Det var stort för dig. Är du omalig? Nej, det har du inte. Nej, det har du inte. Den ska bara ner till dig. Nej, där kommer det. Där kommer en sån fint vatten upp. Varför det? Det är romantiskt. Hur känns det här i dag? Jag kan synga med. Du lager det. Ja, jag tror för det är filmen. Ja, jag må. Jag var inne i flöjtningen. Gerda Maria Nørrebø. Jeg elsker deg overalt på jord. Du er helt fantastisk jente. Så derfor vil jeg spørre deg om... Vil du gifte deg med meg?